God morgon från Pareto-desken den 18 juni. USA-börserna trevade igår och S&P stängde till slut på minus. I Asien så handlas börserna lite blandat och här i Sverige så väntas Stockholmsbörsen öppna på minus. Igår kom Zalando med en positiv vinstvarning. Zalando kommer kraftigt överstiga marknadens förväntningar i det andra kvartalet. Förväntat är en EBIT på 104 miljoner euro och vår analytiker Stefan Ward tror att EBIT kommer landa på minst 125 miljoner euro i Q2. På denna nyhet tror vi att Zalando-aktien kommer stiga cirka 8-10% idag. Och vill man knyta an det här till Kinnevik så skulle det här då motsvara cirka 10 kronor ökning per aktie i Kinnevik. Idag på Pareto så har vi pratat Nibe och Alfa Laval och ur ett ESG-perspektiv. Vilket är egentligen mest miljövänligt? Ja, jag skulle spontant säga Nibe. Men ni vill lyfta fram Alfa Laval idag, Anders Roslund och Fredrik Moregård. Varför, Anders? Ja, jag är nu Alfa Laval-analytiker så jag är lite mer positiv till dem. Nej, men vi gör ju en total värdering av bolaget egentligen förutsättningslöst där miljöaspekten är en fråga. Men det finns ju med i våra prognoser. Så att vi har ju en köp på Alfa Laval och vi med en riktkurs på 225 och vi har en... En säljrekommendation på Nibe med riktkurs 140. Men vad vi har gjort här det är att titta på ESG- aspekten i de här bolagen. Och då är Nibe lite före Alfa Laval. De har klassificeringar på olika sätt som gör att de... Ja, du kan ju... Ja, men precis. Nibe har ju klassificerat... Jag mycket åt det. Jag kan ta den. Nibe har ju klassificerat ungefär 56% av sin försäljning som att den kommer från vad man kallar för low carbon emission produkter. Mm. Man har fått liksom en officiell stämpel att det här är ett liksom rimligt mått att använda. Vilket Alfa Laval då inte har i dagsläget som gör att det blir lite svårare att ha en tydlig åsikt om produktportföljen. Och vi tror att Alfa eller att Nibe kommer liksom växa snabbare än vad Alfa kommer göra de närmaste åren både organiskt och genom förvärv. Men när man tittar på värderingen så handlar Nibe på en 120% premie mot Alfa och det tycker vi är att ta i. Så därför föredrar vi helt enkelt Alfa Laval från ett ESG-perspektiv i dagsläget. Ja, vad vi har gjort i den här analysen är att vi har tittat på Alfa Lavals produkter och sagt att plattvärmeväxlare handlar om energibesparingar och det är 40% av försäljningen. Och sen har vi lagt till sånt som rening av svavelutsläpp, rening av ballastvatten, rening av vatten, produktion av etanol och biodiesel. Och när vi lägger till allt det här, då kommer vi upp i 60% miljöprodukter. Men det är ju vår syn och det är ju vårt bidrag till den här analysen att säga att ja, men Alfa Laval är faktiskt ett bra ESG-val. Men Nibe, så att jag förstår er rätt nu, Nibe är fortfarande ett bra ESG-val. Det är ett bra bolag, men det är för dyrt just nu. Absolut. Alltså Nibe är ju verkligen ett fantastiskt ESG-bolag. Det kan man inte säga någonting om. Det är inte mycket i det bolaget som inte har en liksom bra profil från det perspektivet. Anledningen till att vi föredrar Alfa Laval är helt enkelt att vi tycker att man har missat lite mer att Alfa Laval också faktiskt har en bra exponering i sin produktportfölj mot ESG. Så en liten midsommarpresent från er till er. Köp Alfa Laval, sälj Nibe. Tack så mycket och trevlig midsommar. Vi ses igen på måndag.